Hallå mina vänner, hallå, så är det fett bra med er. Idag hänger vi och vi är i Gun Barrel och vi är i nya Rage 2. Och vi håller på att leta efter John Marshall. John Marston, så heter jag, bara varför känner jag namnet, men det är John Marston, Red Dead Redemption. Ni som vet, ni vet alltså. Det vi gör idag då, för att som sagt, vi är här och håller på att leta efter... Wow, det är typ första stan vi besöker som inte är fiendestad, eller hur? Jag hoppar ut i bilen så att det inte blir någon missförstånd. Okej, okay, cool röst. Vi är i alla fall här och håller på att leta efter snubben i den här... Inte så high-tech-stad, men ändå fet stad. Jag vet inte vem vi ska träffa, någon John Marshall och... Är det här han eller? Nej. Schysst mössa, mannen! Mm-hmm. Yeah, as it happens, he's the one looking for a skilled trigger puller. We got muty problems in Gun Barrel, see? And we can't do shit until we fucking rectify that. Yeah, I thought that we come in. Okay. Where do I find him? He's in the Dud Primer Tavern. Always in the Dud Primer. Can't miss him. Old, scarred, mean... Cool, my robot? Peg, robo peeper, half spares, half guy, you know. Heading there now. All right. Oh, they're not for us, quest. Whatever that false little greed about tells you, don't try the slime vogel chimichanga. Unless you want to puke your guts out. Slime vogel chimichanga. Okay, then trade town. In trade towns, you'll find many types of traders who you can buy and sell to. Okay. Buy from and sell to. There may be also who can give information about locations. Och vi kan fast travel hit också. Okay, det är ändå fett bra. Så det här är en liten safe zone liksom. Och jag antar vi kan snacka med lite människor här. Åh, det finns... Åh, det är bröd jobbord. Real bounty. Okej. Okay. Vi får 20 spänn och 60 dollar ifall vi dödar en snubbe. Han håller på att paja bilar i race och han säljer... Okej, okay. Ja, den sista punkten inte läst där. All right, då hoppar vi vidare. Den kan vi checka. Vi kan checka den här bountyn. Burning the last dictionary is dismemberment of local celebrity. Level 4, det här då. Help needed. Level 2. Murder kidney farming. Wanton acts of cannibalism. Okej, okay, lugsnuts. Men han kan vi plocka, så han känns lite oskäll. Eller kan vi ta typ alla? Kan inte vi plocka alla? Så är vi redo. Ja, men vi gör alltså, vi tar, så det. Så det är bra att plocka på sig lite jobb. Här har vi kan snacka med också. Hello, Sam Wilco. And a ranger waltzes in after ignoring us for years. This day. What are you talking about? Who are you? I'm Sam Wilco. And I run the Gun Barrel Militia. Gun Barrel Militia. Jäklar uppdrag jag bara på fåna, alltså, sjukt. I'm not complaining if the high and mighty rangers want to get their hands dirty. I have an urgent situation up north. The Yeoman Farm has been overrun by raiders. Okay. Bad, since they're a pretty big local food supplier. All my people are needed here in case the muties make another push. Another uppdrag, alltså. Ja, men vi tar det. Men det är rätt, väldigt värt. Okej. Farmer's Plight, open entry. Okej, så vi fick ett uppdrag, vi ska gå upp norrut. Här är Punchy McDuff, my man! Okej, så vi kan köpa upgrade items och vanliga grejer och även weapon core mods. Kan vi snacka med Punchy McDuff? Okej, då kan vi köpa weapon core mods. 1000 spänn. Nanotride booster. Enhance your nanotride upgrade and perks. Så vi köper en weapon core mod eller? Vi plockar en sån då. Wow, vad snyggt. Vad nice graffer det här är, mina vänner. Ey, jag älskar det här alltså. Det här är fräscht alltså. Det här är fräscht. Shit, vad nice. Okej, hoppa ner. Vi går och snackar med dem. Now I'm telling you, that's bad intel, Rulo. Gimme, you just need a tiny gulp, Marsh. No, you don't get true swill if you don't give true talk. I speak the day's true, Marsh. Violence destroyed. Yeah, right. Blown right to shit by mega bad tech mutants. I ain't biting, Gulo. You're just looking for a free fix of swill here. Vineland is gone. See? I was talking true. A mask post, eller vad är det? What the shit word? Don't glug it all at once. Ranger, huh? Oh, I haven't seen a ranger here in a long time. John Marshall, legendary resistance fighter, war hero. We grew up on stories about this guy. I gotta admit, I was expecting something more impressive. Nej, fett cool, jag snackar då. Seems impossible.
Vineland's defenses were impenetrable. So we all thought. We weren't ready for them. We weren't ready for the authority. They're back then. I'm guessing you'll hear about the Dagger Project. Problem is, we're under a whole different kind of siege here. Muties. They're clogging up our power turbine in the sewers. Now, if someone was to take care of that... If that's what it takes to get Dagger online, show me what to kill and where. You catch on fast. I sent down every Rent-A-Killer who walked in here, but they all end up dead. It won't take long. Okej. Let's go, kompis. Vi ska... Enter the sewers. Ah, du skojar. Okej, jag vill typ verkligen inte göra det alltså. Måste vi gå ner i jäkla kloaker? Hur långt bort är det? 50 meter? Okej, vi behöver skott, säger jag. Eller stock up at the mark... Ah, det... Ah, ska vi ner där? Ah, nej. Okej, jag tror vi springer rätt håll. Han sa vi borde gå förbi och köpa lite vapen innan vi hoppar ner, men jag tänker att vi har ju ändå typ 300 skott. Big Benny? Okej. Tackar. Jag var redo att bara slå sönder den här dörren, men det behövs inte. Åh, vi ska åka hiss ner! Nej, jag vill inte! Nej, jag vill inte alltså. Varför? Reach a sewer turbine. Okej, så vi är verkligen rakt ner i någon kloak. Jag är typ fett redo på att bara dö. Bara så att vi har det confirmat. Alltså, vi kommer dö. Jag vet bara inte hur, men jag vet att det snart kommer ske på något hemskt sätt. Kör du. Han är likadan jämn som han där utanför hade. Hey Marshall. Okej. Okay. There's an arc down here. Oh, cool. Sitting there. Oh yeah. Maybe you got the nanotrike config. An arc, alltså. Okej. You can't get a dolphin sesame for you. Please approach for security scanning. Kom igen, öppna. Scanning complete. Vi fick en arc. Arc 402A. Där, ja. Okej, stoppa in vår lilla hand i den här grejen så får du uppgradering. En combat shotgun? Oh lord! Nej, vad nej, du fick en combat shotgun. Nej, vad fett! Den här är ju soft ju, faktiskt. Stoppningsvis är den bättre än i Fortnite, va? Okej. Tutorial combat shotgun. Okej, sen får vi nog en... liten guider funkar. Faktiskt, den är bra. Jag gillar den alltså. Jag gillar den fett mycket. Den var skön. Okej, nu testar vi shotgunen. På lite vanliga fiender. All right, den är ju nice. Kan vi... What's up? Förlåt kompis, det här kändes taskigt. Okej, den här shotgunen var så skön. Vi måste testa... skojar på att jag såg inte att han var ledig på den. Vi måste testa användaren sen i... Eller uppgradera med den. Uppgradera med vår upgrade vi köpt. Vi köpte ju fett med upgrades. Jag tänker vi i värsta läget där och bara testa. Obehagligt att vara nere i den här grottan förresten. Jag gillar. Ja, vänta här. Här då! Oj! Alltså, där gillar jag. Alltså, där var man bra. Det där är vi stickt. Okej, vi kan slå den här killen som kommer. Vill du typ hoppa till oss så kan vi bara... Sådär. Så, nice. Tack. Det är bara så att vi löser det. Mutant spår. Alltså, okej, jag vet inte vad de här... Alltså, muterade dudes här nere. Alltså. Tar lite shotgun shells. Hur mycket har vi? Vi har 36 och 6 i mugget. Vad är det där? Det är det jag säger, jag tycker inte om det här stället alltså. Ser jag någonting här? Visst kommer vi typ stötta på någon fet boss eller något där. Det är sån feeling. Bara stöter på någon riktigt obehaglig... Riktigt obehaglig dude. Eller? Åh, skojar inte. Okej, varför? Ja, kan vi... Jag gillar shotgunen, men de var lite för många. Ja, det kommer till. Åh, nej, vänta, har du... Aha, jag såg inte de här. Det kanske var så måste jag göra. Okej. Då vet vi. Jag plockar upp alla mutant spår. Känns nice, känns värt att göra. Så äckligt, det här ljudet. Här fanns en storage container. Vi tar den. Har vi någon fiende där nere? Jag vet inte för vi vill ta den vägen, det inte känns som typ det här är vägen tillbaks. Okej, vi fortsätter. Jag bara väntar på nästa... Över där! Okej! Okay. Alright, let's go! Nice! Oh my god, vad är det som händer? Varför är vi här nere? Oh, nej! Varför är vi här nere i den här grottan? Jag vet inte vad här, alltså! Jag vet inte snacka med John Marshall, jag vet inte gå ner i någon grotta! Jag vill inte höra ljudet när jag såhär... När jag plockar upp såhär... Jag vill inte höra det ljudet när jag plockar upp de här grejerna, alltså!
Det här är bara nasty. Oh my god, vart kom du ifrån ens? Vad är det här för dudes alltså? Vad gör de här nere? På riktigt, vad gör de om dagarna? Och vad är det här för läskig grotta? Det är inte en grotta i Halo. De kröp in i en sån här weird grotta i Halo 3. Alltså, jag kommer ihåg det uppdraget som det var igår. För det var så nasty. Jag kommer inte ihåg The Covenant eller vad de hette alltså. Något konstigt uppdrag man körde. Vi har inga skott. Nice. Åh nej, kan jag bara få byta? Oh my... Allt lugnt? Okej, det gick ändå bättre förväntat alltså. Jag tänkte bara, jag tänkte stå på för att ladda och byta vapen, men jag hade ingen skott på den. Okej. Ah! Här har vi... Är du... Okej, nice. Jag plockar lite mutant spår på vägen. Kan vi typ speedrunna igenom den här skiten? För jag vet typ inte var det är. Jag tog en slime vogel. Varför gjorde jag det? Jag vill inte ha en slime... Åh, här! Jag vill inte ha en slime vogel alltså. Jag vill verkligen inte ha en slime vogel. Jag healar oss lite snabbt. Oh god, vad är det här för place? Det bara fortsätter. Kan vi... Nej, så där gjorde ingenting alltså. Det där var ju helt... Åh, nej. Åh, det här suger alltså. Jag vill komma upp härifrån. Jag gillar inte den här... Snälla undervattensfabriken. Undermark. Okej, vänta, brinner den där? Åh, den där är jag fortfarande på. Jag trodde den var trasig, det var den inte. Alltså, såg jag den? Sen bara sprängs vi direkt. Åh, jag såg den för sent, Jag hoppas ingen hörde min voice crack där förresten. Det hände inte, jag lovar. Det var inte jag, det var Bertil. Okej, kan jag plocka de här supply crates? Nice. Tackar, tackar. Den här också. Woho! Okej, fick det junk. All good in my neighborhood. Plocka den här. Sådär. Okej, vi får fett med grejen. Fem stål här också. Soft. Fem spänn alltså. Åh, det här är det. Okej. Reboot the sewer turbine. Okej. Så öppna här. Oh my god, är det en boss eller? Abaddon Warhead. Nej, vi mötte vår första boss. Åh, oh, kolla, det här är ju arena. Man ser det. Är det några andra fina här eller bara bossen? Hur mycket jävla pistol på han? Den tar den helt okej, okay, alltså där kan det gå. Okej, taktik. Oh my god, vad hände? Var det där? Var det han som... Granater. Vänta. Kom igen, döda. Jäklar, vad är det? Vilken taktik. Snyggt jobbat hörni. Det här var ju lätt kill. Jag tror det skulle vara... Jag tror det skulle vara svårare. Han dog ju direkt alltså. Okej, det var den första bossen. Den första bossen vi mötte. Ja, jag vet, okej. Okej, vi har några fiender kvar. Vad ska vi göra? Reboot the sewer turbine. Har inte vi gjort det eller måste vi... Jag måste... Här är någon. Den pekar rött på kartan, ser ni. Den indikerar att vi ska uppåt här. 18 meter hit. Jag tar fram den där tjockan så vi är redo för det kommer. Här, vad är det här? Är det någon knapp på det? Pull. Det låter som en fin bakom mig. Nej. Hopp. Hej då. Här en till. Kom igen. Nice. Okej. Åh. Soft. Okej. Vad händer? Vi ska close the lid. Hon håller på att göra några grejer alltså. Oh my god, var kom du ifrån? Jag behöver heala. Jag har ont. Den håller på, okej, den håller på att spola, den håller på att spola rent där, det är det som händer. Okej. Tog du. Okej, hoppa över. Kan vi fixa? Jag vill bort därifrån. Jag är taggad på att dra, men jag är så taggad på att dra. Okej, stängt locket, är vi good to go? Alla man på, alla redo? Det känns som någonting kommer att sprängas, men... Nice. Jag vill bara spränga så. Nej, det flyger! Nej! Old service. Okej, vi kan... Oh, nice. Vi slipper springa igenom hela skiten. Skönt. Så, vi tar den här så kommer vi tillbaka till bad guy John, alltså. Nice. Okej. Skönt. It was me, Doc Kavasir, Lusum Hagar. Your own Sergeant Prowley. You do know Sergeant what? Prowley. She raised me. Made me into the killing machine I am today. I figured. I've got to skaffa skott för vår BFG, alltså. Extra something about you. I can train
by the meanest and the best. She didn't make. Sen på shotgun man siktar in så fälls den nu. Shit vad snyggt. That explains why you're here, I guess. Filling in for Prowley. Whatever it takes to crush the authority. Amen. By the way, what's your handle? Call me Walker. Walker it is. Cool, nu är polaren med Mr. Marshall. Ranger Walker. There you are. Tja, man. This is my armory. My base of operations. Fett mysigt. Here I'll be able to start working on Project Dagger. Now with the juice flowing freely again, there are a few more projects I could use some help with. I bet there is. Walker, these projects come with benefits for you too. While I'm setting up Dagger, you might as well get beefed up for the grand goddamn cataclysm. Don't know if you know, but Project Dagger involves you driving a jury-rigged tank into Authority headquarters alone and manually distributing a nanotripe Murder Mickey into the Grand Ghoul himself. Murder Mickey. General Cross. Hey, suicide mission, Otter. Guess I better get busy then. Guess you better. I'll reach you on the comm box when I need you. Är det slutet av spelet eller när de kör in den där sjuka grejen? Congratulations, you've unlocked the Marshall's projects. These are mainly focused around combat. Okej, det är ändå nice. Är det här Marshall's? Okej. Are available from the start, but it requires you to unlock new tiers. Okej. Så att här kan vi köpa för en poäng. Carry 25. Okej, så att vi kan 25% mer av varje ammunition för en sån här poäng. Vi tar den, alltså den är grym. Okej. Köp den. Carry up to 6 throwables. Åh, så vi kan ändra med granater. Alltså du, den här är sjuk uppgraderingar ju. Reduce shakes and burn when taking. Okej, den tar vi också. Jag vill ha allt. An attack on anywhere, enemy, distealth, den skippar vi. Grenade tennis. Vilken granattennis. Critical strike. Overdrive slide kick. Move into. Alltså det här är asnice. Vi kan sprinta och ladda samtidigt, den är bra. Switching back and forth. Special ammunition. Ja, kan vi ta den här springa och ladda då? Nu har vi inte några mer poäng, så att det är det sista vad det. Fett bra ju! Jag gillar det här, nu får jag glömma allting. Mission completed blackouts. Åh, skoja vad den här snubben hade grejer här också. Dude, vad gulligt. Vi bara rensar allt. Alltså, jag hoppas det är okej. Read datapad. Confirm message from Prowley. Och då fick vi 3 poäng grejer för att vi uppgraderade. Nej, hey, vad nice. Jag tror inte vi kan jag tror det var bildelar vi fick. Vi ville ha såna här vapenuppgraderingsdelar, men bildelar är ändå alltid nice. Okej, jag plockar alla kakor, assault rifle rounds och wow, vad är det? Den här är the scrambler. You're gonna need it if you want to get past authority ground sec. But it still needs a bunch of work. Cool, alltså. Okej, så att det är det vi måste göra nu. Vi måste få upp hela den här Project Dagger så att vi kan komma vidare och kötta klart spelet, alltså, för att kunna klara typ sista bossen antar jag. Kör in den. Låter fett nice, men lite orolig att vi är typ så här suicide mission number one och det är vi som ska kubba in där och bara torkkötta. Det känns inte jättesånt, för att vara ärlig, alltså. Det är lite problematiskt. Men mina vänner, fett nice avsnitt. Tack för att ni kollat. I nästa avsnitt går vi ut på lite free roam och ha det nice. Tills nästa handen med vi syns och hörs. Hejdå!